Ja, välkomna tillbaka till dag 2. Jag heter fortfarande inte Sonja Råberg, utan jag heter Martin Orgemark och Sonja är fortfarande hemmasjuk. Och jag jobbar på Länsstyrelsen i Stockholm till vardags. Vi har likadant som igår ett fullspäckat schema idag, så att det gäller att hålla lite disciplin här. Komma och sätta sig när det rings i klockan och luncha så länge man ska. Toaletten är på samma ställe, nödutgången är på samma ställe som igår. Jag valde en bild för att öppna mig här, för att liksom knyta ihop gårdagen med den här dagen som jag hittade hemma. Det är inte Sonja som har valt den, utan det är jag som har valt. Och det är från min hemort, Gustavsberg, öster om Stockholm, som ligger i den riktningen. Och Farstaviken som ligger där, som är den lilla inneslutna viken som vi har där. Den här är från sekelskiftets början. Den heter Barn fiskar gädda i bagarns å, eller något liknande. Och det är lite det som Ulf och Joakim var inne på, att idag så finns varken bagarns å eller... Ja, vattendraget finns inte, det här området finns liksom inte längre. Våtmarkerna som gäddorna vandrade upp i finns inte heller. Det är en stor parkering och en ko på ett apotek och ett systembolag. Och det är det som har hänt på väldigt många ställen. Och det som inte syns på bilden här sen, ja, det enda som finns kvar, det är värdshuset. Det ligger där, fast det är mäklarbyrå idag. Sen finns ju Gustavsbergs stora porslinsfabrik fanns ju här också. Så att det är en oerhört förorenad vik idag. Och den är övergödd. Men den ingår i diverse projekt. Och bland annat ska man behandla botten med märge eller sånt som vi kommer in på lite senare idag. Så att det är en bra öppningsbild som visar gårdagen och idag. Både historiskt och på den här konferensen. Och det var allt jag ville säga. Jag hoppas ni hade trevligt på Skansen igår och åt en god middag. Men nu kör vi helt enkelt, så jag lämnar över till första gänget. Välkomna upp, så får ni berätta vad ni ska prata om. Tack så mycket. Beatrice Alenius heter jag. Jag var på Länsstyrelsen i Västra Götaland. Bland annat med ålgräsrestaurering. Och vi ska inleda den här dagen med att prata om just restaurering av ålgräs. Och vi ska börja med att få en beskrivning av vad som har gjorts hittills i Sverige inom ålgräsrestaurering. Och som ni ser på bilden så har vi hittills restaurerat ålgräs i Kalmar och Blekinge län, i Bohuslän och i Göteborgs skärgård. Men de som ska sammanfatta mer av det som har gjorts är Rita Jönsson från Länsstyrelsen i Kalmar län och Sandra Andersson från konsultfirman Marine Monitoring AB. Varsågod. Ja, precis som Beatrice sa så sammanställer vi här lite grann erfarenheter från lite olika projekt. Och jag tänkte börja med Västkusten. Och både Beatrice och Per är här, Anders Olsson är du också kvar. Jag sitter där. Och Louise Ejander är inte med, men det är ni som har sammansett de här bilderna lite grann att presentera. Och det är också hos er på Västkusten som handboken för ålgräsrestaurering tagits fram. Och bakgrunden till arbetet är ju att det har varit väldigt stora förluster av ålgräs i södra Bohuslän som Per nämnde igår. Vi är framförallt runt Körn och Masta. Svårt att se här. Nu, och nu klappar det. Jag låter den vara. Jag pekar med handen istället. Runt Körn och Mastrand, där det har varit stora förluster, cirka över 1000 hektar ålgräs har försvunnit, vilket också har lett till en uppgrumling av vattenmassan sedimentet. Det vill säga att när ålgräset försvinner så rör sedimentet upp och det leder till ett slags regimskifte i vattnet. Och det blir också väldigt svårt för ålgräset att överleva i de här områdena och svårt att restaurera. Ni har gjort flera olika undersökningar och försök att studera hur det här fenomenet ser ut i området runt Bohus och Körn. Flera områden med väldigt dålig vattenkvalitet, men ni har också hittat områden där det skulle kunna finnas möjlighet att restaurera. Så det är testat runt Bohus och Körn på ett antal områden här, 4 stycken, de svarta prickarna, där ni har testhanterat. Men
svårt för ålgräset att klara sig med områdena på grund av den dåliga vattenkvaliteten. Sen jag funderar på att det kanske krävs nya metoder för att förbättra vattenkvaliteten. Det kommer Per att berätta om ganska snart, om några minuter. Försök att ni testa det. Sen har lite olika försök gjorts för att testa och utveckla metoden med plantering i olika rutmönster. Det här är en liten design som ni har testat. Där totalt 16 000 skott under en vecka planteras i de här olika designmönsterna. För att se om det går att minska antalet skott. Och med drönarfoto, 3 månader senare, så går du att se resultaten. Ser ni längst bak där också? Stefan och det går bra. Ja. Väldigt spännande med drönarfotografier såklart. Men det här är den heltäckande designen. Så ser man här effekten efter 3 månader med resultaten av ålgräs i de här skotten. Och god överlevnad och tillväxt i alla potter. Och slutsatsen är att det går att kanske mycket färgplanter till en liten lägre kostnad. Och sen lite nytt som är på gång på västkusten i år då. Ni tycker att detta är väldigt roligt, det vet vi. Vad spännande det är. Så några lokaler till där vi har testplanterat för att se om vi får göra storskaliga restaureringar i år då. Så vi får väl se resultaten på det sen. Någon snabb komplettering från Beatrice Per i detta skedet? Nej, men vi pratade om att sätta igång och plantera 0,8 hektar. 0,8 hektar, precis. Mm. Just det. Så. Ja, men lite snabbt då över då till östsidan, ostkusten, där jag jobbar på Länsstyrelsen och jag har haft ett väldigt gott samarbete med Linnéuniversitetet i det här projektet där vi har fått finansiering från Havs- och vattenmyndigheten. Stefan sitter där och har varit med och drivit detta projektet. Där tanken var att vi ville testa handboken helt enkelt i Östersjön. Där vi har helt andra förutsättningar på västkusten med djupen, exponeringen, substraten och plantorna växer långsammare och så vidare. Så att vi kände att det var befogat att testa metoden. Sen har vi också kanske inte lika väl dokumenterade historiska beskrivningar av ålgräs förekomsterna på östersjösidan som ni på västkusten. Vi tycker att detta är viktigt att ha ändå som ett verktyg om det skulle hända någonting. Som Per nämnde så har vi nog till större andel kloner, inte lika stor spridning och konnektivitet i våra ängar. Och därför är det väldigt viktigt att ha den här beredskapen om det skulle hända någonting. Så ett antal olika testplanteringar 2016, 17 och 18 där vi har testat olika tätheter av skott, olika djup, 3 olika djup, olika exponeringsgrad. Och som det ser ut på bilden längst ner så är det ett handarbete. Och lite snabbt på resultaten, uppfattarna har försvunnit här precis som för Per igår då, men här är Ölandskusten och fastlandskusten går här till Blekinge. Så de flesta lokalerna ligger liksom på insidan av Öland. Några på utsidan där vi har en hög exponering på lokalen i Blekinge. Siffrorna då blir bra för motsvarar också lokalerna så att det går att se resultatet från varje enskild lokal. Bäst resultat fick vi på 2,5 meters djup och därför har vi lagt in dem i den här grafen för att kunna jämföra resultaten. Lite sämre resultat i det grundare runt 1,5 och sämre resultat i det djupa vattnet runt 4-5. Så 2,5 meter bäst. Men också lite spännande nog så fick vi bäst resultat med att använda de täta eller de glesa planteringarna. Alltså 4 skott per kvadratmeter. Har inte riktigt förklaring på det. Men svaret då, fungerar metoden? Ja, det skulle vi säga att den gör. Det här återbesök precis ett antal månader efter det här året efter. Så att det är de lila staplarna som egentligen är intressanta, det vill säga hur mycket skott finns det kvar efter 1 år efter vintern och stormarna och så vidare. Och då kan vi väl se att de lila staplarna är ganska höga och resultaten visar att vi har kanske en god överlevnad ungefär hälften av alla testplanteringarna. Men vi vill också säga att
Även om vi har valt ut lokaler och jag har testat så blir resultaten olika i olika år. Det ser att vi förenar med ganska mycket osäkerheter. Vi tar ett exempel här, det här är Isbo Udde. Vi har haft väldigt fina resultat första året. Vi har planterat år två, inte alls lika goda resultat. Och detta är år tre då. Så att ja, även om vi vet exakt hur vi gör det så går det inte att förutse vad som kommer hända. Så förenat med osäkerheter, vilket ni också skriver i handboken, vilket vi instämmer. Och som en liten extra ja, summering skulle vi också säga att när vi pratade om ekologisk kompensation igår, att om man nu skulle fundera på att använda detta för ekologisk kompensation så kanske man ska tänka på att använda en uppräkningsfaktor om nu vill inte ha någon nettoförlust med en faktor på 2 kanske för att vara säker på att man ändå skulle kunna få ett positivt resultat. Och med det så lämnar jag över till Sandra. Bara be den som sitter på Skype att den mutar, för att vi hör när du sitter och skriver. Jaha, okej. Okay. Jag vet inte om Camilla hörde det, men... att du får muta din mikrofon för att den slår igenom vid presentationen här. Okej. Okay. Ja, jättesnäll. Tack så mycket. Ja, vi kör vidare då. Det jag ska prata om är att Göteborgs hamn kompensationsrestaurerar 1,7 hektar ålgräs efter en dom som kom 2015. Det här ålgräset försvinner i samband med en utbyggnad av hamnen. När hamnboken kom ut 2016 så påbörjades arbetet med att försöka hitta lokaler i Göteborgs skärgård som potentiellt skulle man kunna plantera ålgräs på. Det här var inte det lättaste. Historiska data visar att vi hade områden där ålgräset hade försvunnit. Men när vi var där i fält så hade vi ålgräs på de flesta lokaler i Göteborg, södra skärgård. Vi utökade då sökområdet så vi sökte över i stort sett hela södra skärgården utan att hitta lokaler som var lämpliga. Så fanns det inte ålgräs så fanns det mattor med fintrådiga eller fleråriga makroalger. Vi rörde oss lite upp i norra skärgården och där hittade vi ju mer vikar där det fanns mer barbotten som vi skulle kunna testa på. Sen hittade vi faktiskt en lokal utanför Önnered i södra skärgården också som vi inte var optimalt men vi valde ändå att testa där. Så testplanteringen har utförts 2018 och 2019 och hela det här projektet ska då rapporteras till Mark- och miljödomstolen 2023. Testplanteringen 2018 visade, vi tog ju sediment och ljusförhållanden, de såg bra ut. Men tyvärr så, när vi var tillbaka sen i maj 2019 så hade vi bara överlevande plantor på en av de norra lokalerna. Och det var inte många plantor vi hittade. Den nedre bilden där ser man en liten stackare som kämpar mot de här fyrtroliga algerna. På andra lokaler hade det drivit in de här mattorna som ni ser nere i sågtång och förstört planteringarna helt. 2018 var också en väldigt varm sommar. Det kan vara en anledning också. Höga temperaturer kan påverka planteringarna. Men vi tror främst att i Göteborgs skärgård så är det väldigt mycket på trafik och badgäster. Om folk ankrar eller kör in över de här med propeller och sånt så kan det påverka. På den här lokalen då på, som vi här kallar för tummen, där vi hade de övriga plantorna, hittade vi också lite befintligt ålgräs. Ålgräs som vi även har sett där för några år sedan som inte har spritt sig. Men då kan man ändå se att det finns ålgräs, det överlever där och vi valde att fortsätta på den lokalen fast plantera lite större ytor.
Så istället för en gånger en meter ute så planterar vi 5 gånger 5 meter ute. I hoppet då att får vi en störning så kanske några överlever i alla fall. Men vi hade samma design för övrigt med skottäthet och 2 donatorängar. Och sen valde vi också att plantera på en ny lokal på nordöstra Björke som en testplantering. Så vi hade något alternativ om det här skulle misslyckas. Än så länge då, vi var här i september och väldigt trevligt på lokal Tummen, så ser ni den första bilden där är när vi planterat 16 skott per kvadratmeter. Och när vi kommer tillbaka då i september så har det växt till sig jättefint. Plantorna också rotat sig och sitter ordentligt fast i sedimentet. Så vi hoppas ju på att de här kommer klara de här stormarna som har varit nu i vinter. På nordöstra Björke så var det lite blandat. Där såg inte skotten ut och må så bra. Det var mycket sediment på lagring. Mycket drivalger som låg blandat. Vi hade fortfarande lite positiv tillväxt på det grundaste området med högsta tätheterna. Så ska vi tillbaka nu i maj så får vi se om det står några planter kvar. Avslutningsvis lite spännande vad som är på gång just nu i Skåne då. Och det är Therese Jeppsson och Theodor Kinderberg som framförallt håller i detta. Och Theodor är här någonstans. Ja. Så eventuella frågor kring detta hänvisar jag till Theodor sen då. Men vi har ju ett projekt där ja, ni ska testa naturbaserade metoder för att jobba mot kusterosion. Där ålgräsrestaurering är en del av detta. Och det här projektet är också finansierat av Havsvattenmyndigheten och LIFE. Och i år då så kommer det att ske ett antal testplanteringar av ålgräs på 6 lokaler ut med Skånes kust. Och är det ute på upphandling eller är det klart? Det är fortfarande ute på upphandling. Ja. Och där kommer ni också att testa en del olika metoder, både singelskottmetoden och så testar ni något olika rakettplantering och så vidare. Så vi ser fram emot att se de resultaten också på så många gånger och önskar lycka till. Och där kör vi en liten kort sammanfattning. Beatrice, ska vi ta den här direkt i panelen? Ja, men utifrån det vi har pratat om nu då, så ja, metoden fungerar både på väst- och ostkusten. Förenat med en hel del osäkerheter, men vi säger väl alla att skydda och vårda befintliga ängar blir ett. En viss modifiering av miljön kan behövas som Per kommer att prata om här då. Och sen så har vi lite funderingar på hur vi ska göra med uppdateringen av handboken, hur det kommer att ske. Men tankarna finns där att sammanställa alla de här erfarenheterna i något format. Mm. Så, det var det. Nu över till Per. Stort tack till Rita och Sandra. Vi har tid för ett par frågor. Ja, Ulf Lindahl, Länsstyrelsen Blekinge. Jag har en fråga till både Rita och Sandra. Jag undrar lite grann över vilka kriterier ni hade när ni valde stationer. Alltså var det stationer med kända tidigare bestånd av ålgräs och ja, vad kännetecknar en optimal station? Eller lokal? Alltså syftet var ju att hitta lokaler där det hade funnits ålgräs och där ålgräset hade försvunnit. Så utifrån den historiska data och flygbilder som vi tittar på så kunde vi då se att i vissa områden hade det minskat. Men sen när vi gjort ut i fält så visade det sig att det var mycket ålgräs. Och sen har vi problematiken med drivande. Så att, det var liksom ursprungstanken att hitta lokaler med befintliga, eller funnits med försvunnit. Men där ni verkligen planterade sen, var det lokaler med tidigare kända bestånd? Ja, båda de områdena har haft täta ängar och ålgräs tidigare. Okej, ja. Och på ostkusten är det ungefär detsamma, men vi hade en lokal där vi inte har ålgräs överhuvudtaget att vi ville testa. Det var på utsidan av ön där sanderosionen blev för kraftig helt enkelt. Det blev inga positiva resultat. Jag har tid för ytterligare en fråga, om det är någon som har något. Annars så kommer vi ha en paneldiskussion i slutet av det här blocket, så då finns det möjlighet att ställa fler frågor.
Men då, som Rita nämnde, så kan man ibland behöva skapa förutsättningar för restaurering av ålgräs. I alla fall har vi upptäckt det på västkusten. Och kanske kan sandtäckning vara en sån åtgärd. Det ska Per Mottsnäs från Göteborgs universitet ta. Tack så mycket. Är den här på? Okej, så jag ska berätta lite om test av en kompletterande åtgärd för att förbättra förhållanden i vattnet. Jag tänkte att jag skulle bara börja först och spinna vidare på det som Rita berättade lite om. De problemen vi har sett i södra Bohuslän och varför det här är nödvändigt tror jag, i vissa lokaler. Miljön har ju blivit bättre, i alla fall i vattenmassan. Åtgärder mot övergödning har ju fungerat som det verkar. Men trots detta så ser vi ingen återhämtning av ålgräs. Kanske vissa delar mot ökad djuputbredning, men definitivt inte någon återhämtning av de som har försvunnit. Då kan man fråga sig vad som pågår egentligen. Tittar man i den här södra delen, den här bilden, känner igen en annan version. Stora förluster sedan 80-talet. 70% ungefär försvunnit om man rör sig i Hakefjorden, Sälfjorden, Älgefjorden och inåt där. Det som är oroande är att förlusterna fortsätter. De sista 10 åren så har det minskat med nästan 300 hektar i samma område. Och det verkar fortfarande minska. Vi ser stora problem som ritas upp grunden av vattnet. För att demonstrera vad som har hänt här så har vi här de här lokalerna som har försvunnit. Vi har jobbat med testplantering av olika studier i många år i de här lokalerna. Vi har mätt ljus bland annat. Och här är några siffror på djuputbredning av ålgräs på 80-talet som vi har approximerat från kartor. 3-4 meter i medeltal. Så har vi mätt ljus över hela säsongen i de här vikarna med olika djup för att räkna ut den här KD-faktorn och annat som man kan omvandla till siktdjup. Idag är ljusförhållandena tillåter kanske ålgräs att växa ner till 1-2 meter. Det är en siktdjupsförsämring lokalt i de här vikarna mellan 1-2 meter. Det är alltså en dramatisk förändring av ljusförhållandena i de här vikarna. Och det som är överraskande, Insturenne, en sån här övervakningsstation där det finns gammal data från mitten av 80-talet, där har det inte minskat. Snarare ökat siktdjup. Halterna av näringshalter minskar och så vidare. Så det här hänger inte ihop med försämrad vattenkvalitet med övergödning, utan det är väldigt lokalt som siktdjupet har blivit sämre. Och jag har ju testplanterat i 5 år i de här vikarna med massa tekniker, och det görs inte av olika anledningar som kommer in. För det är för dåliga ljusförhållanden. Tittar vi i den här viken Källsnäs så ser det ut så här en vanlig sommardag så fort sjöbrisen ligger på. Det räcker med lite vind, lite vågenergi, då släpper det här finpartikulära lersedimentet från botten och det bildas en plym. Och i den här plymen då ser du inte handen när du sticker ner den i vattnet. Det är väldigt grumligt och där dör ålgräset. I huvudsak troligen att det blir för lite ljus, men också för att det sedimenterar sediment på bladen som skuggar i sig även när det här har lagt sig. Vi tror att problemet är extra stort för att det är väldigt mycket glacialera som ligger precis vid ytan. I och med att den här ängen har eroderat bort och den här organiska materialet är borta, så ligger glacialeran precis på ytan. Så att hyvlas av och som släpper det väldigt lätt och håller sig flytande i dagar efteråt om det är lugnt. Så att det är ett väldigt stort problem här. Det var kopplat också till det här med de här algmattorna som driver omkring. Jag ska inte berätta så mycket om det, men vi talar om regimskifte, att det har alltså skett en icke-linjär förändring av det här systemet och att det har låst sig i det här grumliga stadiet och det kan inte återhämta sig själv. Lite konceptuellt ska jag försöka förklara det på ett utländskt språk, det är engelska som stämmer, tror jag ni klarar av. Ett stabilt miljö, mycket ålgräs, då förbättrar ålgräsängen sin egen miljö. Det blir ljusare och ljusare ju mer ålgräs det finns. Rizom och rötterna stabiliserar sedimentet, bladen dämpar våg och strömenergin. Filtrerar vattnet från partiklar som sedimenterar och det blir ljusare och ljusare ju mer ålgräs vi har. Men om det blir en störning, det kan vara övergödning, man bygger en marina eller någonting annat. Eller att det sprids en sån här pryl från ett närliggande område. Då kan man passera tröskelvärde i mängd av ålgräs och då blir det lite sämre ljus. Och passerar man det här tröskelvärdet så är det precis så dåligt att ålgräset växer lite sämre nästa år. Det blir lite mindre stabilisering, det blir lite mer turbulens i vattnet. Och så är det en negativ spiral tills hela ålgräsängen kollapsar.
Och i det läget så driver de här algmattorna in, det finns ingenting som stoppar dem som ett staket med ålgräsängarna. Och så ligger de och tar över den här ytan och de kväver ålgräsplanter som kommer dit naturligt eller man transplanterar dem. Så att vi har ett både ljus och algmattor som motverkar återhämtningen av ålgräs. Att det går inte bara att plantera här tyvärr. Och det här tror vi sprider sig långsamt norrut just nu, det här fjordområdet, i och med att de här plymerna kan nå närliggande vik och försämra kvaliteten på vattnet där. Så att det är väldigt besvärligt. Så en tanke, och det är nästan lite halvdesperat, det är om man skulle kunna täcka botten med sand för att stanna den här processen, för att förbättra vattenkvaliteten. Sandtäckning har ju använts i många olika sammanhang. Tekniken finns. Man förstärker stränder med stranderosion till exempel, eller att man täcker giftigt sediment med sand eller annat material för att låsa det så att det inte ska resuspendera eller omarbetas upp i miljön. Men här talar vi om att täcka botten med tunt lager sand för att minska resuspension i första hand. För att se om man gör det över en tillräckligt stor yta, så hoppas vi att det ska vara att förbättra ljusmiljön i hela viken, så att man sen kan plantera och få ålgräset att komma tillbaka och förbättra miljön ytterligare. Att man kommer över det här tröskelvärdet. Det är själva idén. Så att i den här studien, som är en del av ett större projekt i samarbete med Länsstyrelsen, finansierat av Europeiska havsfiskare, vad heter det? Och HaV, Havsvattenmyndigheten, så gör vi mycket annat också. Det här är en del av projektet. Så målet är att se om vi kan komma fram med en metod som fungerar att förbättra ljusmiljön. Och i sin förlängning ha det här som en av redskapen i toolboxen när man ska restaurera ålgräs i de här problemområdena. I Kalmar behövs ju inte det här, men i vissa områden så behövs nog någonting mer än att bara trycka ner de här skotten i sedimenten. Så vi har jobbat med det här sedan 2018, och vi har börjat med att titta på att hitta en lokal där man kan göra ett test av den här metoden. Vi har studerat tre sådana här riktiga problemområden som vi har mycket data på i södra delen av Bohuslän, plus en lokal som ligger på gränsen där det är liksom på väg kanske att tippa åt fel håll, men det fortfarande finns ålgräs idag. Så att ett mål att identifiera en lämplig lokal efter vissa kriterier, men också att studera att det inte blir några negativa effekter att man strör ut massa sand. Det finns ju djur i sedimenten som kan stryka med till exempel, och får det för negativ effekt om man gör det här. Också se att det går att plantera ålgräs på den här typen av sand som är lite egentligen mera grusblandat. Det är ganska grova partiklar så att de ska ligga kvar och vara bra eroderade så att säga. Och sen att studera både med modeller och empiriskt sediment och hydrodynamiskt de här vikarna, för att förstå hur stor yta måste vi täcka för att få en effekt för att komma över tröskelvärdet. Så att vi började med att göra en småskaliga fältexperiment när vi la ut meterstora sådana här 10 cm tjocka sandplottar. Sand är väldigt tungt, upptäckte vi när vi var i fältet. Vi fick bygga en flotte, för varje plott väger 160 kilo. Så att vi la upp det här i 4 lokaler på 2 olika djup med 3 replikat på varje djup, för att studera just både hur sedimentet ligger kvar på botten, om det sedimenteras över, men också hur olika organismer kan påverkas av det här, om ålgräset kan växa som en ändå. Så vi planterade ålgräs på hälften av plottorna, men också på naturligt sediment bredvid för att kunna jämföra. Och sen provtog vi infallna med 2 olika tidsperioder, både naturligt och under den här sandkappningssedimentet, för att se på effekten. Här kan ni se att det är naturgrus som vi tar från ett grustag, så att det är ganska grova partiklar, upp till 5 mm stora, blandat med sand. Och det är just den här mixen av finkornigt sediment och sand som gör att det blir ganska stabilt och ligger kvar. Och poröst på det viset att det borde vara en bra tillväxtmiljö. Och lyckligtvis så såg vi inga negativa effekter på infallna. Den här totala abundans av maskar och amfipoder och mosseldjur. Till och med högre tätheter under sand av alla djurgrupper. Även högre diversitet av organismer i sand. Antar att den här packade glacialgerissedimentet är en ganska dålig miljö för nästan allt. Så att när man lägger på 10 cm sand så trivs de här organismerna bättre. De rekryterar ju hela tiden förstås varje år. Och det här är 3 månader efter utsättning, och så redan där har vi högre tätheter och diversitet på djur. Så det är ganska sint ut som att det ska bli så mycket negativa effekter om man sprider det här. Fast det är förstås, det är på 1 meters kvadratmeter storlek provtaget i mitten här. Men det är trots allt väldigt
tydligt resultat. Ålgräset växer också väldigt bra på det här. Det här är inte så pedagogiskt, men det här är naturligt och sand på tre olika lokaler. Ni kan se att staplarna, i alla fall i början, är till högre efter en månad på det sanden istället för det naturliga. Men lite som förväntat så överlever ju inte gräset på de här andra lokalerna. Det var väldigt dåliga ljusförhållanden och så vidare. Men det var väldigt försök att man kunde klara sig bättre på sand i alla fall. Men framförallt i den här lokalen, den nordliga Askrön, så ser vi en positiv tillväxt i medeltal. Framförallt på sanden då, som tyder på att den där lokalen är intressant. Lilla Askrön är där vi har satt in resurserna sedan det första året. Det är ett problemområde också med uppgrunden. Ni ser att det ligger som en plym här närmast land, lite grått i vattnet. Det är suspenderat sediment. Trycker närmast land på de grunda delarna. Men sedimentet låg kvar och det var ingen sedimentation, alltså gruset låg kvar, ingen sedimentation på det. För det löker med kyla här. Efter att ålgräsängen försvunnit så är det erosion av den här gruset på den här botten som tyder på att ålgräset växte förut. Det är erosionsbotten idag. Bra exempel på hur mycket ålgräsen kan skydda mot vågenergin. Det var en jätteäng här på en 30 hektar någonting. Här blev alla plotter täckta med 2 centimeter av lös sediment efter en storm. Det här området är jätteproblematiskt. Jag har lite förhoppning på att det ska gå att göra någonting åt det. För att lägger ut, täcker hela området med sand så kan du ändå få en täckning av lös sediment ovanpå. Det är vi tillbaka på rutanmålningen. Problemområden. Halvdana resultat här med ålgräset också. Vi satsar på den här lokalen och den har massa fördelar. Den är ganska liten. Vi tänker sandkappa bara i den mellersta viken här. Den är liten nog för att kunna få nå den här tipping pointen, tröskelvärdet, med en ganska liten insats. Vi ser bara positiva effekter på faunan och på ålgräsen vi planterar där. Det finns inte mycket annat i viken som skulle kunna ta skada av sandtäckning. Och sen är lokal, de som bor där och äger marken, väldigt positiva till det här. Och det är inte minst viktigt när man ska göra en större insats. Måste ha sand och annat. All right. Så här ser det alltså ut i dynamiken. Det här är en bild tagen ungefär vid 12 i den här viken. Ni ser att det är väldigt grumligt här närmast land, men ganska klart längre ut. Så här är klockan 8 på morgonen när sjöbrisen börjar, så är det bara lite grumlig. I det här turbiditet då, ju rödare eller vitt konstig färgskala här, så är det väldigt grumligt. Klockan 11 så har alltså sjöbrisen lyft sedimentet från botten och det håller sig närmast land. Så det är väldigt grumligt här inne och klarare vatten längre ut. Och när vi tittar på de här planteringarna, den grunda planteringen här som ligger inom plymen, här överlever inte ålgräset. Så det förklarar varför det inte finns något ålgräs i den här viken på grundvatten. Allt ålgräs som finns inte just där, men de växer på en 3-4 meter djup utanför vikarna. Där räcker ljuset till precis, för den här grumligheten håller sig där. När vi planterar där så har vi väldigt fin tillväxt på sandet. Så att det är ju ganska positivt här att kan vi få bättre just förhållanden något och lägga ut sand, så har vi 2 saker som samverkar för att förbättra förhållanden, för att kanske tippa systemet tillbaka. Vi har modellerat för att kunna förstå vart ska vi lägga sanden och hur mycket ska vi lägga ut det här i samarbete med DHI. En jättestor fin, vi hörde det igår, samma typ av modell, men nu har vi byggt en minimodell just för det här området med väldigt fin maske, fin skalig upplösning. Jag har inte jobbat färdigt här, men här ser vi en simulering av resuspension av sediment, halten i vattnet. Det här är årsmedelvärden och där det är rött är det mest. Man kan se där har vi planterat förut och den här gröna färgen där är över 20 gram per kvadratmeter i medeltal. Det är mer än några som klarar. Det är 2:an är det lite mer blått. Där är det precis så att det ska överleva. Så det ser ut som att den här modellen simulerar ljusförhållanden ganska bra i den här viken. Och här ett första försök att täcka en yta med sand. Vi kan se att det blir mycket grönare. Här blir bättre ljusförhållanden när man gör en sandtäckning. Men det här är väldigt preliminära resultat. Vi behöver validera det här och jobba vidare. Men det här kommer vi jobba med för att hitta en bra lokal i viken. Men det vi har bestämt oss för att göra i år, det är att försöka täppa till de här ytorna som ligger väldigt mycket närmast land. Vi tror att det är källan som sedan sprider sig ut i viken. Vi har planterat ut sand och ser att den ligger kvar där väldigt grunt. Så att just nu i dagarna så tror jag att vi har en entreprenör som lägger ut sand här. Den kommer in med pråmar och sen en grävskopa på land som
försiktigt lägger ut 10 cm tjockt sandlager där som vi ska studera sen med mätningar och turbiditet om det hjälper till. Men ännu roligare om jag får säga så, det är att i samarbete med IVL och Åsa Strand som ska berätta lite mer om det här sen, så har vi tänkt att kombinera två typer av restaureringar. Genom att lägga ut musslor så kan vi på samma sätt stabilisera botten och få bättre ljusförhållanden. Också för att musslor filtrerar förstås, men de kan också stabilisera botten. Så att tillsammans kan de kanske gynna varandra och få den här miljön att bli mer lämpligt för både ålgräs och musslor. Så förhoppningsvis så, genom Åsas kontakter så ska vi täcka den här delen med de musslor som kan undvaras från odlingar i närheten och lägga ut det här i april under våren och se vad som händer. Så vi håller på med att turbiditet och ljus är konstant både före och efter för att kunna se vad som händer. Och avslutningsvis, här kan man inte plantera ågräs för att det är för grunt. Så vi har tänkt att lägga ut en större täckning här på ungefär 1-2 meters djup. Exakt vet vi inte än. Och plantera på det sen. Tillsammans med de här tre olika åtgärderna så hoppas jag att vi kan tippa systemet och få det att tillväxa naturligt i hela riken sen. Det gick lite snabbt, men tiden skyndar på. Jag får tacka framförallt alla som har gett till i det här stora samarbetet. Stort tack Per. Har vi en snabb fråga i publiken? Ni har möjlighet att ställa fler frågor till Per sen under paneldiskussionen också. Men då tycker jag vi går vidare. Och nu när man har hört de här presentationerna så undrar man ju om marina växtsamhällens förmåga att återhämta sig naturligt. Och någon som vet mer om detta kan berätta om det är Camilla Gustafsson från Helsingfors universitet. Och hon är med oss via länk idag. Varsågod Camilla. Hej, jag hör mig. Ska byta på sig. Du gömde henne någonstans. Ja, kan ni höra mig? Vi hör dig. Vi håller på att leta vart du har tagit vägen. För vi har gömt dig någonstans här på skrivbordet. Nu tror jag att du har koll på den själv, Camilla. Okej, ni kan se min screen. Ja. Okej. Tack. Ja, just det. Vi har lyssnat som att tyvärr kunde jag inte närvara idag. Men tack för möjligheten att presentera sig här på distans. Så jag tänkte prata om en studie som jag har gjort tillsammans med två kollegor här i Finland. Tiina Salo och Laura Kauppi. Och det började som ett samarbete inom det här Baltic Bridge-samarbete i och med att Tiina var tidigare vid SU. Och vi hade tittat på naturlig återhämtning i Östersjöns artrika växtsamhällen. Och överlag så ökar biodiversitet på stabilitet. Så har man samhällen med till exempel flera arter, gener eller egenskaper så tenderar också motståndskraften mot störningar att vara högre och också återhämtningsförmågan efter en störning tenderar att vara snabbare. Och i mellersta Östersjön så växer ju ågräset ofta tillsammans med andra växtarter med sötvattens ursprung. Så de här ågräsängarna i Östersjön är ofta väldigt artrika och med upp till 5-6-7 olika växter som växer alla tillsammans. Och tidigare forskning har påvisat att ålgräsets tillväxt gynnas till exempel när den växer med andra växtarter. Och den kan också ha en högre motståndskraft mot skuggning då den växer i artrika samhällen. Och också ålgrässamhällen med en högre genetisk mångfald tenderar att vara mer stabila över tid. Och i dagens läge så är förstås de allvarligaste hoten mot våra växtsamhällen klimatförändring, eutrofiering, men också mer lokalt båtaktivitet av olika slag. Båttrafik, anläggning av bojar, bryggor, muddring och så vidare.
Och återhämtningen hos växtarter efter en direkt skada, till exempel som har orsakats av båttrafik. Så det varierar från månader till år beroende på växtartens tillväxthastighet. Och det här är ju ett bra exempel på en egenskap hos en art, det vill säga hur snabbt eller långsamt den förmår växa. Men det som vi egentligen inte vet så jättemycket om är hur våra artrika växtsamhällen med potentiellt hög funktionell mångfald kan återhämta sig efter en störning. Är det gynnsamt för återhämtningen ifall växtsamhället består av arter med olika slags egenskaper, till exempel olika skotthöjd, olika storleksblad eller arter som har olika effektiv kolhydratslagring i rhizomet eller jordstammen. Så vi ville undersöka hur våra artrika växtsamhällen kan återhämta sig efter en störning. Och då frågade vi hade tre olika målsättningar där jag kommer att prata om den här första målsättningen idag. Det vill säga återhämta sig växtsamhällen med hög funktionell mångfald, återhämta de sig fortare än växtsamhällen med låg funktionell mångfald. Och dessutom alltså har vi också tittat på vilka egenskaper det är hos de här växterna som kan bidra till en fortare återhämtning, och kan växtsamhällen med en hög funktionell mångfald också bidra till en snabbare återkolonisering av bottendjur. Så vi utförde studien i mynningen av Finska viken, ungefär 100 km syd om Åbo och 120 km väster om Helsingfors, nära Tvärvindsundiska station. Här till höger satellitbilden så ser vi Tvärvinne i en röd kvadrat, och våra tre lokaler som vi undersökte återhämtningen på. Och de här tre lokalerna ligger på gradient i vågexponering från skyddad ytterskärgård till exponerad ytterskärgård. Och de skiljer sig lite grann i olika miljövariabler, bland annat exponeringsindex, mängden siltfraktion i sedimentet och också organisk halt. Så för att undersöka hur de här växtsamhällena skulle eventuellt skilja sig funktionellt på de här olika lokalerna, så använder vi oss av ett index, functional richness kallas det. Och det här indexet estimerar eller berättar ungefär hur mycket av den funktionella nischrymden som tas upp av olika egenskaper eller olika arter i ett samhälle. Och ofta så korrelerar det här indexet med antalet arter. Så ju fler arter man har i ett samhälle, desto större andel av den här funktionella nischrymden tas upp. Men det finns också sådana fall där till exempel artantalet i samhället är lika, men funktionella mångfalden är olika. Och det här beror då på till exempel att arters egenskaper klustrar ihop sig, så de är mer lika varandra än på en annan lokal där kanske egenskaperna är mer jämnt utspridda. Så för att räkna ut det här funktionella mångfaldsindexet så använder vi oss av sex olika egenskaper hos växterna. Vi använder oss av specific leaf area, som är då ett blads ensidiga area till bladets torrvikt. Vi använder oss av bladets dissektionsindex, som är ett mått på bladets komplexitet. Vi hade bladbiomassa och rot, rhizombiomassa, skotthöjd och sen förhållande mellan blad och rot och rhizombiomassa. Och resultaten visar att våra lokaler eller växtsamhällena på de olika lokalerna skiljer sig lite grann i det här indexet. Så på lokalen som är här till vänster, ombord kallas den för, hade vi den lägsta funktionella mångfalden. Och det var den lokalen som finns på ett mellanexponerat område. I mitten har vi lokalen med medelhög funktionell mångfald. Det var den mest skyddade lokalen. Och längst till höger här har vi då lokalen med den högsta funktionella mångfalden som var mest exponerad. Och där är också ålgräs en dominerande art i växtsamhället. Så för att
härma en störning, eller vi ville undersöka hur de återhämtar sig efter en störning. Så då härmar vi en störning som skulle orsakas av drivande finfråliga alimattor. Så vi täckte över fyra vegetationsbeklädda områden per lokal med en presenning som var 4 kvadratmeter stor. Och det här gjorde vi i 4 veckor. Så från juli till augusti 2017. Och då uppskattade vi både artsammansättning och skottäthet både före störningen och också efter. Och efter det så har vi följt upp återhämtningen 3 gånger per år, alltid i maj, augusti och oktober. Och tanken är att vi åtminstone kommer att fortsätta följa upp återhämtningsprocesserna nästa år. Och i den här grafen ser vi då ljus- och temperaturförhållanden över de 2 år som studien har varit igång. Och det här är då ett medeltal av havsvattnets temperatur och ljus på över alla lokaler. Och nämnvärt kanske i den här grafen är de exceptionellt höga temperaturerna vi hade i juli och augusti 2018. Då havsvattnets temperatur här i Tvärmynden var över 23 grader i nästan 2 veckor. Och det ledde till exempel att ålgräset på en annan lokal, inte vår studerade lokal, men en annan lokal, så uppvisar hög dödlighet. Så det är möjligt den här värmeböljan då också har förstås påverkat återhämtningen i våra växtsamhällen. I den här grafen ser vi skottätheten i de olika växtsamhällena över tid. Så i mörkblått har vi då lokaler med den högsta funktionella mångfalden, i ljusblått lokaler med den medelhöga funktionella mångfalden och längst ner då grönt den lokalen med lägsta funktionella mångfalden. Så vi ser här i början förstås att skottätheterna kraschar ganska radikalt direkt efter den här störningen. Men efter det har det sakta men säkert börjat öka. Men ni ser att det finns också en årlig variation mellan säsongerna. Att nu till exempel där längst i höger 2019 oktober så går skottätheten av naturliga skäl ner inför vintern. Och i den här grafen, det är en MDS-plott, så har vi då kombinerat skottäthet med artsammansättning för att titta på likheter mellan de olika patcherna i det här samhället. Och det här är då lokaler med den lägsta funktionella mångfalden. Och då har vi samhällena före störningen i röda trianglar. Och i rosa diamanter har vi då samhället direkt efter störning. Och i blått här till vänster så har vi då det nyaste data på samhället från augusti och oktober förra året. Och som ni kan se så någon slags återhämtning har det skett, men ännu är det en bit att gå till det här startvärdet. Så att samhällena är inte ännu fullt återhämtade om man jämför till det samhälle som fanns innan vi störde, utförde störningen. Det här är lokalen med mellanhög funktionell mångfald. Och här är kanske lite tydligare återhämtning än på den föregående sliden. Så längst till höger i rött har vi då startvärde. I rosa hade vi direkt efterstörning. Och här i mitten då den nyaste data. Och då ser ni att samhällena har börjat röra sig mot det här startsamhället. Så att en återhämtningsprocess är på gång, men inte heller fullt återhämtade ännu. Och sen då lokalen med den högsta funktionella mångfalden. Här också kanske kan vi se någon slags återhämtning på gång. Så längst till vänster i rött har vi då startvärde. Och igen diamanterna direkt efter störning. Och om vi tittar på de ljusblåa turkosa punkterna så är det augusti 2019. Och de samhällena är redan ganska nära det här startvärdet. Men i oktober 2019 är det lite mer utspritt. Och det här kan bero på naturlig senesens, det vill säga inför vintern så minskar skottätheten naturligt. Så våra resultat tyder på att samhällen med en högre funktionell diversitet eller mångfald har eventuellt
en bättre förmåga att återhämta sig. Men att förstås vissa icke-manipulerade faktorer, såsom den här värmeböljan 2018, kan ha påverkat återhämtningen. Och för restaurering av ålgräs kan det här betyda att ett omgivande växtsamhälle kan eventuellt påverka koloniseringen, till exempel genom att skydda ålgräsplantor och kanske eventuellt också bidra med stabilitet i sedimentet. Sen kan vi också fråga oss ifall det vore värt att restaurera växtsamhällen med flera arter eller då enbart fokusera på en art. Åtminstone i sådana områden där det växer naturligt flera växtarter tillsammans. För kanske man kan öka på chansen att återinföra plantor överlever och också kan man bidra till att upprätthålla ekosystemets funktion för att alla arter bidrar på sitt eget sätt till upprätthållande av funktioner, till exempel primärproduktion. Men trots eventuella positiva mekanismer mellan olika växtarter så är det förstås också möjligt att andra växter har en skadlig effekt på ålgräs, till exempel genom att tävla om ljus eller näringsämnen. Så att det är antagligen en fin balansgång mellan positiva och negativa effekter mellan olika arter. Men det som vi förstås inte heller vet är hur framtidens växtsamhällen kommer att se ut i Östersjön, för att vissa prognoser estimerar eller uppskattar ju att salthalten kommer att minska ganska kraftigt, och det här kommer ju förstås att påverka våra marina arter som till exempel ålgräset. Så det är möjligt att framtidens växtsamhällen kommer att domineras av sötvattensarter såsom naten och natingar. Men å andra sidan har vi också unika kloner av ålgräs här i Östersjön. Och det är möjligt att vissa av de här klonerna, för det första de är väldigt gamla, så det är möjligt att de kan tolerera eller adaptera sig till framtidens miljöförändringar. Så det skulle vara kanske bra att forska i om det finns vissa kloner som kan tolerera till exempel minskade salthalter. Och på det viset satsa restaureringsförsök på vissa kloner och kanske bygga upp genetiskt rika växtsamhällen istället. Då tackar jag för mig och för min forskningsgrupp och för alla finansiärerna. Tack! Stort tack Camilla för en intressant presentation. Har vi en fråga i publik? Per. Hej Camilla, Per Moxnesen. Tack för en mycket trevlig presentation. Jag undrar, jag vet att ni har gjort många andra studier. I den datan du presenterade nu så kan det ju också finnas förklaringar i att det var olika exponeringsgrad och alla de andra faktorerna som skilde. Har ni gjort andra studier där ni har transplanterat en art och många arter ihop som stöder de här resultaten? Nej, tyvärr. Jag har ju gjort i min avhandling så transplanterar jag ihop, men att de togs bort efter en växtsäsong. Så att vi har ju inte gjort något längre tid studier där vi ska transplantera olika artkombinationer. Det skulle vara intressant att göra det nu. Men du tror att den här resultaten i huvudsak styrs av artsammansättningen och inte av de här omgivande faktorerna som exponering? Förlåt, kan du säga på nytt frågan? Jag tänkte en alternativ förklaring till resultaten är ju att de olika exponeringsgraden påverkade återhämtningshastigheten. Tror du att det kan ha bidragit till resultatet? Det är fullt möjligt, jo. Det är fullt möjligt. Jo. Ja, tack. Tack, stort tack. Då tror jag att vi går in på en liten paneldiskussion. Så har ni möjlighet att ställa frågor till dem i panelen. Men jag tänkte att jag börjar ställa lite frågor. Välkomna ut. Per Moxnes från Göteborgs universitet. Sandra Andersson från konsultfirman Marine Monitoring AB. Anita Tullerup från Länsstyrelsen i Västra Götaland. Och Camilla Gustafsson från Helsingfors universitet. Varsågod.
Ja, jag tänkte börja med dig, Sandra. Du jobbar ju på Marine Monitoring som har anlitats av Göteborgs Hamn för att jämföra en kompensationsplantering av ålgräs. Vad är de största utmaningarna som du med ert uppdrag? Ja, det har visat sig nu att det är väldigt, väldigt svårt att hitta någonstans där vi kan plantera. Domen säger att man ska plantera i närliggande områden. Om vi ska plantera 1,7 hektar i den här viken vi har lyckats nu, så har vi kanske en halv hektar yta att plantera på. Så vi måste hitta fler lokaler. Och vi står i ett stort frågetecken just nu hur vi ska göra. Vi kanske kommer behöva flytta oss längre norrut. Men det är också ganska ont om tid. Vi ska slutrapporteras 2023. Så det är en stor. Per, har du några tankar kring vad man skulle kunna ha för alternativa ekologiska kompensation som ändå skulle gynna ålgräs förutom restaurering? Det kan finnas saker, men jag tänkte först, det här är ett väldigt intressant fall. Första kompensationsfallet i Sverige med marint habitat. Och det var kanske inte helt oväntat att det skulle vara svårt i de här områdena utifrån att det var så, vi har sådana problem nord om det här området. Och det är ett dilemma förstås för kompensation om det nu inte går. Och ska man då strunta i kompensationen, hur ska man göra? Min syn är väl när man vet att det är väldigt svårt, att det inte finns det här in-kind alternativet, att man ska ha med, att ta ett steg tillbaka. Lena går berättar ju väldigt tydligt att kompensation ska ju komma när man har uttömt alla andra möjligheter i mitigation-hierarkin, man säger någon i den här hierarkin, alltså att man ska först försöka undvika och minska och så vidare. I det här fallet så tyder det på att man ska vara oerhört försiktig med att tillåta att man förstör mer ålgräs i det här området, eftersom det kanske inte ens är möjligt att restaurera. Det tycker jag är lite take home message. Att man inte tror att det är någon bara att kompenseras, så enkelt är det inte. Men om det inte går att kompensera, då tycker jag lite grann att man ska, alltså just att göra det med ålgräs. Då får man lite grann titta i den här pyramiden först, vad det finns för kompletterande saker man skulle göra för att få tillbaka de ekosystemtjänster man är ute efter. Det kan vara kanske något alternativt habitat. Anlägga ett stenrev som kanske juveniltorsk kan gömma sig bland tångplanter. Då kan man få tillbaka en av de här ekosystemtjänsterna. Och så vidare. Den typen av åtgärder skulle kunna vara en lösning. Mussle kanske kan bidra med vissa av de här funktionerna. Och musselever kanske klarar sig bättre på en del av de här lokalerna. Ett helt annat alternativ i kompensation är ju att man inte så att säga skapar någonting, med att man går på andra benet, man utökar skydd. Det kan vara ett alternativ, men det är också ganska svårt att mäta vad får man ut av det här skyddet. Både för att skyddet kanske inte fungerar så väl. Vi har ju sett att man bygger mycket bryggor och annat även inom skyddade områden till exempel. Så skyddet är ju inte 100%. Så att det har dilemmat att det är svårt att mäta effekt vad man fick för pengarna så att säga. Men skydd skulle kunna vara ett alternativ. Att man, den som ska kompensera betala för att köpa mark om man instiftar en typ av biotopskydd eller vad intresse var. Anita, du jobbar ju på Länsstyrelsen i Västra Götaland och bland annat varit med och tagit fram åtgärdsprogrammet för ålgräsängar. Hur ser du från förvaltningssidan på det här med restaureringen av ålgräs? Är det försvarbart med tanke på kostnaden? Ja, det var en bra fråga och precis som Per sa här då, att skydda, det är det som åtgärdsprogrammet förordar i första hand. Skydda, skydda, skydda skulle jag vilja säga. Som jag har hört innan här idag så jag jobbar ju framförallt med förvaltning av Kosterhavets nationalpark. Och vi har ju då två områden utanför sydkusten som vi har sett här nu då, som är skyddat. Som nationalpark delar av det och som naturreservat. Och det visar sig att de här ängarna har försvunnit sedan nationalparken bildades. Och vi vet inte riktigt varför. Så där har vi ett skydd. Sen skulle man ju naturligtvis kunna titta på hur skyddar man. Det kanske inte räcker med att bara lägga ett skydd, utan man måste se, behöver vi förbjuda ankring? Behöver vi göra några andra åtgärder då? Och nu i detta fallet så kommer vi då restaurera, för vi känner att vi har inte någon annan möjlighet här.
och samtidigt kommer vi också förbjuda plankning i det här området. Men det är klart det kostar väldigt mycket pengar att restaurera, men så hörde vi ju här igår utav Mia Larsson att det kommer en satsning från HAN på restaurering de kommande 10 åren. Det kanske inte bara var från HAN utan det var lite högre uppifrån. Så det kanske också kommer till pengar, för det är ju det vi behöver på Länsstyrelsen. Och sen behöver vi ju även ha en koll på hur ser det ut ute i våra områden. Vi har väldigt dålig uppföljning. Vi vet inte om ålgräsen är kvar fastän vi har skyddat. Nu råkar vi ha en ganska god uppföljning just i Kosterhavets nationalpark, men i övriga områden finns ju inte den möjligheten. Så vi behöver pengar till uppföljning och vi behöver pengar till restaurering om det är det som återstår. Men är det Länsstyrelsen som ska restaurera? Ja, i vårat fall så när det handlar om skyddade områden så är det ju Länsstyrelsen som äger skyddet. Och då måste man ju också kunna förvalta det. Och i det läget skyddat. Men när det gäller sådana här kompensationsutsättningar så är det naturligtvis inte Länsstyrelsen. Camilla, jag undrar om du tycker att, eller om du har några tankar kring hur man kan skapa naturliga förutsättningar för återkolonisation av ålgräs? För det första kanske det är de här storskaliga processerna som att bekämpa en vargövning och på det viset. Men eventuellt på mindre skala kan det vara möjligt att andra arter, som jag nämnde i min presentation, kan eventuellt stabilisera sediment och på det viset underlätta ålgräset för att återkolonisera områden. Men förstås också skydda befintliga ängar som vi har. Att på det viset upprätthålla då en hög mångfald av arter och egenskaper och gener också, eller om det finns några ålgräsängar med olika toner till exempel. Hur länge bör vi avvakta och se ålgräset återhämta sig naturligt innan vi börjar restaurera, tänker du? Det beror förstås på området som nämndes här tidigare, så på västkusten i Sverige så växer ålgräs snabbare än här i Östersjön. Men här i Östersjön så skulle jag avvakta kanske ett par år till och med, för att det kan, beroende på området, hur stort område det är som man tittar på, men det tar ju flera år för ålgräset att växa till exempel ett par meter också, så att jag skulle nog avvakta ett tag i alla fall. En fråga till dig också. Du pratade ju om sandtäckning som en form av stödåtgärd för att skapa förutsättningar för restaurering av ålgräs. Finns det andra typer av stödåtgärder som vi borde testa? Och jag tänker kanske bland annat hur får vi bukt med de här problemen med lösdrivande algmattor? Ja, en bra fråga. Jag tog inte upp det på min föreläsning här, men det kan vara i vissa områden kanske till och med det huvudsakliga problemet, de här drivande algmattorna. Jag talade med Ulf Lindahl igår och jag vet att det är säkert en helt naturlig sak förekommande, framförallt i vissa delar, att fukus kan bilda speciella morfer för röda eller annat som lever på botten. Så det är inte någon invasiv, konstig sak, utan det är naturligt. Men de har ju blivit så många när man fått ett gratis utrymme att växa till sig på, så vill de inte lämna ifrån sig det sen. Så här får man ju, tycker jag, innan man ger sig på åtgärder som att man skulle kunna försöka fiska upp det, tråla upp det som man gör med de här gräsularialger i Danmark på gamla tider. Tycker man behöver undersöka vad bidrar de med idag? De kanske har viktiga ekosystemtjänster. Vad är det för djur som lever där? Det är väldigt, väldigt dåligt studerat, så vet jag i alla fall, vad som finns i de här fukusmattorna och gräsularialmattorna. Hur påverkar det sedimentkemin, utbytet av kol och kväve från sedimentet och så vidare. Så jag tror att man borde studera det här lite grundligt, men sen också testa metoder. Vi har diskuterat där vi ska plantera, sätta upp staket tillfälligt runt för att hindra att de driver in till exempel. Eller försöka fiska upp dem på något primitivt sätt, bara tillfälligt så att ängen hinner ta sig så att säga. Men vi har testat det på en liten skala och kommit fram till att staket är ganska besvärligt. Det växer igen väldigt fort och kan, när det påväxt så förstörs det av stormar. Så att det är besvärligt att ha saker i vatten där allting växer hela tiden. Så att det är inget lätt problem. Nu tänkte jag öppna upp för publiken att ställa frågor till vår panel. Ja, jag är lite nyfiken på den här domen och det här försöket att kompensera. Om ni inte klarar av de här 1,7 hektaren, vad händer då?
Jag kan tyvärr inte svara på det. Jag är inte insatt i det juridiska där faktiskt. Jag vet inte om någon av länsstyrelsen kan svara på det här. Okej. Anders, har du svart på det? Jag tror inte det är specificerat i domen vad jag minns, utan då ska det upp till någon ny diskussion vad som ska göras. Ja, det står ingenting om det i domen. Nej. Alls. Nej. Den domen kan också tolkas lite olika. Man skulle kunna tänka sig att de har fått på sig att plantera 1,7 hektar ålgräs. Och hamnen vill ju såklart att det ska lyckas, men ett krass skulle man också kunna säga okej, vi planterar 1,7 hektar ålgräs och hoppas på det bästa. Men det är ju ingen som vill ha det så. Så det här kommer bli en senare fråga. Hur de går vidare. Så det är ju ingenting i domen heller om uppföljning? Eller att det ska... Jo, ska det så 22 gånger uppföljning. Nej, alltså det ska ju, de ska ju rapportera att de har planterat 2023. Men jag har inte sett någonting att det står där hur det ska följas upp. Jag kanske kunde nämna bara det i samband med att det är lite nybörjare i Sverige med kompensation. I USA har man hållit på med det sedan 50-talet. Och framförallt i Kalifornien så finns det väldigt tydliga riktlinjer, en mitigation policy, exakt hur man ska bära sig åt. Att man måste alltid plantera mer än det som har förstört för att ta hänsyn till att vissa misslyckas. Och bland annat också för att ofta är en ledtid mellan man förstör tills den första ängen riktigt producerar ekosystemtjänster. Och där är det väldigt tydligt hur man ska följa upp, att det ansvaret ligger på utövaren att det lyckas, och misslyckas man får man plantera mer med en ränta för varje år som går. Så där är det väldigt reglerat. Här i Sverige så tänkte inte domen, de som skrev den, alls på den problematiken tyvärr. Men det finns en vägledning som vi skrev i samband med den här restaureringshandboken, hur vi föreslår och har vi gått ihop för den frågan. Att det här är vägledningen för kompensation, så jag hoppas att domstolarna kan kika lite på den nästa gång. Det är också den som hamnar följer handboken. Fast inte domen. Nej, inte domen. Så som vi jobbar idag. Jag har en till fråga om domen. Får hamnen byggas ut innan de har lyckats med planteringen? Ja. Hej, jag blev lite nyfiken på det här med musslorna. Men det känns som att på västkusten så får det ingen konkurrens mellan musslorna och ålgräset. För vi jobbar en hel del med småsvalting i Mälaren, och där har vi dresena problem, där dresena transformerar de tidigare småsvaltingbottnarna till hårda musselbankar där inte småsvaltingen kan växa. Men det problemet har man inte på västkusten, eller? Problemet med musslorna på västkusten är att de verkar försvinna. Jag tror att Åsa kommer berätta lite mer eventuellt om den här interaktionen. Min bild av att ha snorklat och dykt ganska mycket, det är ju att en ålgräsäng kan ju så att säga kväva en musselbädd genom att den blockerar all mattillflöde om den växer sig för tät. Så de är ju inte så här symbionter som vissa mussel och sjögräsarter kan vara på det viset. Men ofta brukar man ju se att juvenila musslor använder ålgräset som första stopp så att säga. De sätter sig på bladen. Men sen så, vad jag förstår, och hoppa in här också, så tror jag att de med vågrörelserna transporterar sig ut utanför ängarna, de som klarar sig i alla fall, växer ofta runt kanterna. Men jag får nästan passa lite på den frågan till Åsa och plocka upp den, hur väl de interagerar. En sista snabb fråga. Kommentar från Åsa. Ja, alltså jag skulle säga att det inte är någon jättestor interaktion mellan dem, för blåmusslorna finns grundare än ålgräset. Blåmusslorna finns ju ofta från strandlinjen ner till kanske en meters djup. Ålgräset kommer ju ljusare. Och det finns ju ganska mycket forskning där man just tittar på interaktionerna ur ett positivt perspektiv, just för att musslorna stabiliserar sedimentet och att man kan få synergieffekter mellan de här två habitaten. Så väldigt lite indikationer på att man har negativa interaktioner. Vi har också jobbat lite med interaktioner mellan havsostron och ålgräs. Och där ser vi liknande saker. Alltså havsostron är mycket grundare, stabiliserar sedimentet och att vi har väldigt lite intrång av stillhavsostron i ålgräsängarna. Så där är vi inte heller speciellt oroade för att negativa interaktioner. Tack också. Ja, den är snabb. Snabbt och fint.
Jo, jag tänker att när man jobbar med ostronrestaurering till exempel ute i Europa och även i vattenbrukssektorn så är man ganska orolig över just över att plocka naturliga seed sources, använda naturliga seed sources, plocka bomullslinjen eller ostronyngel från naturliga bestånd för att förstärka andra bestånd. Hur ser ni på det? Alltså, finns det några tankar kring att etablera någon typ av produktion av ålgräs för att kunna förstärka vissa specifikt utvalda populationer? Och jag tänker också att där kommer in en hel frågeställning som kopplar mot smittskydd med transplantering av organismer, det handlar om genetiska effekter. Och speciellt när man pratar storskalighet, är det lämpligt att skörda väldigt mycket plantor från vissa områden och transportera dem till andra? Är bekymret också att man ska skada donatorängden? Ja, precis. Vi har ju i den här handboken har vi studerat det här så ganska noggrant genom att vi har skördat olika tätheter och tittat på återväxten i ängarna. Och redan efter någon månad så har de återskapat samma täthet de hade innan. Så vi kan inte se, vi kan inte mäta någon effekt. Alltså det beror ju på hur man skördar. Vi rekommenderar att man skördar för hand och plockar var tredje, var fjärde skott. Och det är ungefär som att ta en gren från en buske. Man dödar ju inte en individ, det är ju kolonier här under, så att man gallrar ur den här rabatten och då växer den ju fort igen lite grann som du gör i trädgården. Så det tror jag inte är ett stort problem. Genetiskt så har vi nu, tack för de här nya studierna, ganska bra koll på hur långt vi kan flytta mellan donatorängarna och vart vi inte ska flytta. Så håller vi oss inom de här enheterna som jag visade igår, så är det som är rekommenderat för att inte blanda upp onaturligt till exempel. Sjukdomar, den här wasting disease, den är allmänt förekommande i alla populationer längs västkusten. Så vi ser inte någon risk att det finns friska delar som man skulle kunna flytta till. Men generellt är regeln så kort som möjligt, den närmsta friska populationen. Och sen ska man ju hålla sig väldigt noggrant till att skörda på rätt sätt så att man förväntar sig att det inte ska bli någon skada. Det man gör när man transplanterar, det är ju att man planterar ju väldigt glest. För att det ska växa igen. Det kan ju vara 25-50 cm mellan varje skott. I naturen på en kvadratmeter så finns det kanske 300-500 skott per kvadratmeter. Så man behöver inte så mycket skott för att återskapa en yta. Man tar väldigt lite igen. Så att jag tror, det har det ganska väl studerat i USA, så att jag tror inte man ska vara orolig för den delen. Vi tackar så jättemycket vår panel för det här. Och nu är det fikat, så ta gärna tillfället i akt och prata mer med våra experter här. Vi ska få höra mer om när vi ska vara tillbaka och vad vi ja, nu är det Swedish Mika här. Vi ska tillbaka 10 över börjar vi igen. Och det finns ju mycket att prata om med det här kring. Jag hade flera frågor själv. Jag ska ta reda på en utcheckning. Klockan 12 är det utcheckning. Samma sak. Jätteintressant. Och jag har flera frågor som jag ska dryfta här under fikat, tror jag. Återsamling 10 över och då ska vi sitta ner på rumpan för att börja med. Vi kommer att plinga lite innan kanske.